Disney har inte bara gjort en, två eller tre filmer om prinsessor, slott och glitter. Men nu möter de hård kritik för en kontroversiell utklädningsdräkt som säljs i samband med filmen Moana. Det uppger Verity. Nu rasar nämligen folk på Twitter och flera kritiserar Disney för att vara både rasistiska och kulturellt nedvärderande med dräkten. Flera ifrågasätter också det faktum att dräkten är fodrad till att se större ut.